Hej allesammans och välkomna tillbaka till den här sponsrade haulen. Idag ska vi göra en superbillig haul. Alltså alla de här produkterna är superbilliga från främst två märken som ni har velat att jag testar väldigt väldigt länge. Och alla de här produkterna är ifrån Lyko och jag har beställt därifrån. Jag fick möjligheten att göra ett litet samarbete med Lyko via min reklamlänksportal AdViral. Så givetvis kommer jag att lämna reklamlänkar till allting som jag pratar om i den här videon nedanför i beskrivningen. Och det gör jag alla mina videor för att ni ska få chansen att klicka på dem så att jag tjänar lite mer pengar till min kanal, så att jag kan driva den här kanalen vidare helt enkelt. Men nu börjar vi med haulen. Alla grejer här i är väldigt väldigt billiga. Och jag kommer dra saker ur härifrån, men det är främst ifrån märket Essence och ifrån märket Carter Beauty. Så om ni vill att jag gör, nu river jag saker, gud det här är så himla standard mig hörni. Om ni vill att jag gör dedikerade videor för någon av de här grejerna, så lova att berätta det. Jag tror att jag har ett full face i stort sett med både Essence och Carter Beauty. Och jag kan börja med det enda här i, tror jag, som inte är från det märket, och det är det här. Det här är Elf, alltså Ice Lips Face. Och det här är alltså Elfs 16 Hour Camo Concealer. Och det här är ju en bästsäljare i USA. Jag valde den här i färgen Fair Warm. Och den har precis kommit till Sverige och Lyko är som vanligt skitsnabb på sina launches. De är nästan alltid snabbast med allting. Och jag är super super taggad på den här concealern. Och det är typ det enda jag beställde då som inte var ifrån de här andra två märkena. Så den här kommer vi definitivt att testa. Jag spelade precis in en testa massa budget smink. Jag tror inte den videon redan är uppe. Men hade jag tänkt på det så hade jag kunnat använda den här idag. Men jag använde en annan som i och för sig var väldigt väldigt bra. Okej, jag måste nog ställa ner den här framför mig, för annars kommer jag nog tyvärr att fortsätta riva saker. För ni som har följt mig ett tag, nu river jag lite mer saker. Er som har följt mig ett tag vet att jag är duktig på att riva saker. Jag har väldigt lite space att spela in på. Det första som jag beställde då var Essence Make Up och Baking Sponge. Och jag tänkte att vi kunde ta upp den bara och känna hur den känns. Känns ändå lovande, den känns inte så hård. Nu är det inte den här blöt och så den kommer vara sen. Känns inte så hård, så den är jag taggad på. Jag stoppar tillbaka den här i. Som sagt, vill ni ha en Essence-video, lova att skriva det ner i beskrivningen. För att ni är så många igen som skriver, kan du inte testa mer från Essence? Och då tänker jag alltid att jag har gjort massa sådana videor. Men givetvis så är ju Essence ett sånt märke som släpper nya saker hela tiden. Så det första var alltså då makeup och baking sponge. Sedan köpte jag, för att ni har frågat om det specifikt på min senaste borstvideo, så köpte jag lite penslar ifrån Essence. Jag beställde en som är lite fluffigare. Det här är Angled Crease Brush. De här kostade typ 20 spänn styck. Sedan är det Essence Eye Blender Brush. Det är Eye Shadow Brush. Den är bara liten och platt fast lite fluffig. Och sedan är det en eyebrow brush. Och sedan köpte jag en stor fluffig pensel. Den här tror jag var en limited edition grej. Den finns kvar på hemsidan nu i alla fall i inspelande stull. Det här är It's Brush Hour Face Brush. Jag tänkte den här kan vi känna på. De små sparar jag i så fall till videon. Men den här ser så, wow, den är jättemjuk. Så den här tänkte jag kunde bli utmärkt. Den är svinsnygg verkligen. Okej, spännande i alla fall. Så jag köpte i alla fall 5 penslar, de kostar i stort sett ingenting. De känns och ser ut som att de skulle kunna vara i väldigt bra kvalitet. Men vi får se, det återstår att se. Sedan då, just det, jag fick 2 tester för att det har kommit 3 olika lådor faktiskt det här. Fast det var samma då. Det här är i alla fall Davrow Scalp Remedy Conditioner. Ingen aning, jag fick 2 sådana i alla fall. Ifrån Essence också så beställde jag The Contouring Duo Palette. Och det här är alltså en kontorpalett helt enkelt. En ljusare och en mörkare färg. Och jag tog den i färgen som fanns kvar. Mycket var slutsålt från både Carter Beauty och Essence, så jag har fått winga lite. Men det här är i alla fall 20. Men jag tror att den här faktiskt kommer kunna funka ganska bra. Den är inte jättemörk. Så att Essence är inte kända tyvärr för att ha så jättemörka. Helvete vad jag slänger saker. Sedan har jag valt en foundation ifrån Essence och det här är Stay All Day 16 Hour. Och jag valde den här i soft vanilla. Det känns som att det är väldigt mörkt, men det är vad det är. Så den har jag. Den var plomberad, ja, så jag kan inte visa, men det är en pump här innanför. Det står att den är waterproof, jag är lite sugen på att testa det. Så vill ni att jag testar om den är waterproof, så gör jag gärna det. Det var lite mer från Essence väl, yes, det är mer här. Jag beställde en ögonskuggspalett. Det här är The Rosé Edition. Alltså en ganska rosig, väldigt lik de färgerna jag har på ögonen idag. Så här, nu råkade jag stoppa mitt finger där i. Det var inte så innan. Sorry.
Det här i alla fall Rose Edition ser svinfin ut. Mycket skimmer dock, men I like it. Sedan är den Essence Blush Lighter. Och det är alltså en highlighter på ena sidan och ett blush på andra sidan. Så tanken är typ att man kan swirla runt den lite eller använda dem typ i delarna. För blushen är matt och den highlighten är skimrig liksom. Ska vi swatcha highlighten? Oh, I think I will like it. Men jag tror verkligen att jag kommer gilla den här som just det. Jag vet inte om ni ser så bra, men just som det, alltså en lystergivande rouge. Så de här två också då från Essence, som ni märker då så är det här, eller det kanske ni inte märker, men det här är väldigt, väldigt billiga grejer. Tydligen har jag beställt två stycken läppprodukter ifrån Essence. Det här är, det var ju dumt att jag gjorde det, för nu kommer inte jag kunna bestämma mig sen. Det här är Stay 8 Hour Matte Liquid Lipstick i en, väldigt fin färg. Taggad! Och ett vanligt läppstift i en lite kallare rosa. Jag kanske beställde en av varje, för jag trodde nog kanske att ett utav varje var ett gloss. Jag trodde nog kanske att det här var ett gloss och att det liksom skulle matcha ihop då. Men we will see. Alltså jag kanske kan använda, jag kanske kan testa båda i videon. Men oavsett, de var väldigt väldigt billiga. Det blir jättekul att testa. Så Essence gör riktigt bra läppstift. Jag har testat riktigt bra tidigare. Jag har gjort fulla videor med testa Essence på min kanal för, i flera år. Men Essence har inte funnits i Sverige så himla länge. Men superkul i alla fall. Så det har jag köpt. Och sista ifrån Essence är en Silky Smooth Powder Highlight i färgen 20 Hypnotic. Svinfin, det står embedded i den, the highlighter. Den ska vi inte swatcha, den sparar vi till videon. För att ni vet ju att jag älskar att ge er genuina liksom spelningen då. Sen beställde jag lite från Carter Beauty då. Och här var det svårare, för att väldigt väldigt mycket var slutsålt. Och jag vill ändå testa typ ett fullt face. Det blev inte riktigt det, men jag vill ändå försöka. Och det första då var en primer. Det här är en Hold Tight Perfecting Primer. Och det här är alltså en pipett. Och det är typ som en silikonprimer här i, tror jag. Så den hade jag tänkt och den beställde jag. Sedan beställde jag foundation. Och jag tror att den kan funka. Jag var rädd att den här skulle vara för mörk, för det här är, det är i alla fall deras Full Measure HD Foundation i meringue. Meringue kanske. Och det är även concealern. Det här är Carter Beauty's Cover Brightening Concealer. Och jag köpte dem i samma, för att ingen fanns i den ljusare. Så att de i alla fall skulle matcha varandra. Så det här är både concealern och foundationen. Jag har ingen aning om, jag har inte läst någonting om de här grejerna. Just för att jag tänkte att någon gång ska göra en video. Ni är väldigt många som har frågat när de släppte. Så jag tyckte att det var lite lite för dyrt för att testa någonting som jag egentligen inte är intresserad av. Men jag tycker ändå att ni har frågat väldigt väldigt mycket. Så jag beställde dem här då, och båda var i färgen meringue. Jag tror att det är meringue, men jag vet inte. Det är alltså M-E-R-I-N-G-U-E. Maroon? Ni fattar nog i alla fall. Så där har vi foundation och concealer. Sedan köpte jag, vi kan ju det går väldigt bra nu hörni. Det går bra nu, jag tappar saker, jag kan inte prata. But you guys know. Det är såhär när man har suttit i karantän typ en vecka. Enda gången man är ute bara, det är ni med hunden. Det här är i alla fall Carter Beauty Blaze Highlighter Palette. Jag kommer inte swatcha den heller, det sparar vi, men jag tar ut den så att ni får se. Oh, den ser jättefin ut. Plast. Verkligen jättefin. Det här skulle nog också kunna funka. Det här är Flash, Strike, White Hot och Bolt. Jag tror White Hot skulle funka att blanda med alla för att kunna använda dem. Och den här skulle vara jättefin som ett rouge. Så den är jag taggad på. Jättetaggad faktiskt. Sedan så köpte jag ett en lip stain, nej lip tint, förlåt, i färgen Free Speech, som ser svin nice ut. Och sedan är det en Brow Out Defining Pencil. Så det här är alltså en brun penna. Och jag valde den i den mörkaste färgen, som jag tänker blir kanonbra, för att jag gillar ju ändå mörka bryn, även om jag inte gillar svarta bryn längre. Så att den tog jag. Sedan tog jag också en liquid liner pen i jet black. Så det här är en liquid liner. Det fanns inga ögonskuggspaletter från Carter Beauty i lager. Det fanns inte när jag beställde. Så jag tänkte att jag fick skita i ögonskuggorna. Men jag tänker ändå att det är kul med en liner då, tänkte jag, så att det blir någonting på ögonen. Det är ju en look i sig liksom att ha en eyeliner. Och den sista produkten ifrån Carter Beauty är deras powder. Och det här är deras
Setting baking powder i banana. Och jag har tur, det var det jag googlade också, att den är inte så himla mörk. För att återigen var de ljusaste shadesen slut. Men jag tror att de här tre ihop, det var så jag resonerade på, skulle funka bra. Jag kanske till och med busar mig innan jag testar de här, för att de ser kanske lite mörka ut. Men tillsammans så tror jag som sagt att de här tre blir kanonbra. Så det var det jag testade. Alltså nästan fullt ansikte med Carter Beauty. Rätt säker på att det blev ett fullt ansikte med Essence. Och den här concealern är från Elf. Den här är jag väldigt taggad på. Har ni testat den här än? Den har inte kunnat, alltså den har funnits och beställt typ på Superdrug eller så. Men den ska tydligen vara helt sjukt bra. Gud vilken ljusfärg jag tog. Men den ska tydligen vara helt galet bra. Så jag ser mycket fram emot att testa den. Och jag ser jättemycket fram emot att testa ut allt det här. Jag älskar ju att testa billigt smink. Speciellt så här billigt smink, för att ni blir ju loco. Ni tycker det också är jättekul. Så, om ni vill se de här specifika videorna, glöm inte bort att lämna ner i kommentarsfältet vilken ni vill se och i vilken ordning, och vad är roligast, vilken produkt tyckte ni var spännande etc. Tack så jättemycket Adviral och Lyko för det här lilla haulen. Det var jättekul att göra med er. Ha en fantastisk dag. Och sen syns vi igen i min nästa video.